Vi ska ta reda på en av sportfiskets största frågor. Är verkligen dyra prylar bättre än billiga? En av oss kommer få 10 000 kronor att handla på hos Orsa fiskecenter och den andra kommer bara få 1000 kronor. Vi kommer att fiska efter abborre och det är väldigt få regler i den här tävlingen. Det är inte antalet som räknas utan det är största fisken vinner. Så vad tror ni? Är det premiumspön, dyra beten och high-end-rullar som man fångar drömfisken med eller räcker det med ett vanligt budgetkit? Och i den här videon så är det extremt viktigt att ni stannar kvar och tittar ända vägen till slutet. För vi kommer att lotta ut hela den här 10 000 kronors utrustningen till en av er tittare. Men innan vi ska se vem som ska få handla för 10 000 ska vi läsa era kommentarer. Och Gabriel, han skriver: jag fick ingenting på 2 timmar med spinner. Och sen skriver han också: för jag hade inget annat bete. Och ja, nej, hade du haft 10 000 kronor då tror jag att du kunde handla lite fler beten än bara en spinner. Men skitfiske på det framöver, Gabriel. Swedish Rager skriver att det hade varit kul om ni kunde göra en challenge på Motornot. För det hade varit skoj att se. Och jag håller med dig. Vi har länge tänkt att göra en challenge på Motornet. Det är ju Motornet du menar, det förstår jag. Så det kommer framöver faktiskt. Så det är bara att hålla utkik på kanalen. Vi har anlänt här nu till Orsa fiskecenter och det ryktas om att den här butiken ska vara en av de största och finaste i hela Sverige. Ja, jag har höga förväntningar på det här stället. Alltså när man tittar utifrån, det är väldigt stort och väldigt fint. Så man är bara sugen på att gå in egentligen och börja handla. Men vi vet inte ännu vem som får den stora budgeten på 10 000 och vem som får den lilla på bara 1000 kronor. Och för att avgöra så ska vi singla slant. Och för att göra det så rättvist som möjligt så har vi ett äkta silvermynt här från 1901 från USA. Så Edvin, krona eller klave? Ja, vem är du då? Jag är den här draken på baksidan tror jag, den såg het ut. Och du är gubben, nej tanten där. Så du tar klave och jag tar krona? Ja, jag tar klave. Okej. Åh nej, jag vill ju köpa dyrt. Okej, upp med handen nu Tobbe, upp med den. Och det som det blir förhandlar dyrt. Ja. Ja! Jag får de dyra sakerna och det var precis det jag ville. Nej, jag fick på riktigt så här att mitt hjärta började slå så här dubbelslag för jag var så nervös för jag ville ha det dyra. För 10 000, du får ju nästan drömutrustning för det. Men man får ju det. Ja, så nu vill jag gå in Edvin och se hur affären ser ut. Jag tar mig ketchup, jag vill inte... Nej, det här var ingen liten affär. Det är fullt med spön, beten och även en björn är där. Skyltat överallt med var man hittar allting. Jag hittade min avdelning direkt där. Gubbfiske. Det är väl typ det jag får gå till nu när jag bara har 1000 kronor att jobba med eller någonting. Jag vet inte. En riktigt häftig butik. Jag har ju hört rykten om att det här skulle vara Sveriges finaste butik och när jag kommer in här och kollar så kan jag nästan hålla med. För så genomtänkt som allting ser ut att vara här. Träpaneler, fina trätavlor och allt möjligt. Allting går ett tema och de har även en pool här som man kan testa betarna i. Så ja, helt klart godkänt Orsa feriebutik. Det var inget riktigt vidare på gubbfisket för min del alltså, men när man bara har 1000 kronor att jobba med som jag har, då är det ju ett färdigt fiskekit som gäller här. Så att nu är vi fiskekitsavdelningen. Det finns väldigt många olika spön att välja på här, så jag vill bara börja gå igenom och kika. Ska man hitta något för runt 700-800 kronor det blir nog lagom att lägga på spörulle, för det måste ändå fungera bra. Här har vi teleskopspön. Det är ju ett alternativ. Det är liksom inget jag brukar fiska med eller välja. Men det är ganska bra pris på dem. Och portabla så att jag slipper piska Tobbe med spötoppen när jag ska fälla upp det. 7 fot, 4-21 gram. Det känns ändå rimligt faktiskt. Ska se här, så det är viktigt att känna på spöet så att det inte är för så här dålig känsla i. Det var inte det jag hade tänkt att köpa för 10 000. Det var ju det i mitt huvud jag hade tänkt. Men TT är igång så att... jag vet inte, jag får ta en runda till. Det finns ju inte jättemycket snö ute nu, men jag älskar ju vinterfiske och ismet och så här. Och Orsa, de har en superstor isfiskeavdelning här. Så jag rycker lite i tarmen och lägga lite pengar på de 10 000 på isfiskesaker. Men jag måste vinna mot Edvin och nej, jag väntar med det. Men häftig avdelning här.
Jag tänkte ju gå till spön och rulle och sånt så man vet lite hur mycket bete man kan köpa för de pengarna som är kvar. Men innan jag kom till spöna så hittade jag heta chatterbait här från CVC som heter Pig Hula. Och de vet en som heter Magnus Diesner fiskar mycket med för stora. Så det ska jag nog köpa ett par. Det var ganska billiga också. Man kan ju sätta lite sådana här chatterbait när man fiskar, det kommer gäddor och sånt. Så jag tror jag väljer ett par här. Jag har ändå mycket pengar att röra mig med. Ta en sån här lite blandad färg i 11 gram och sen så tar jag nog en sån här i 11 gram och sen tar jag en sån här. Så har jag 3 stycken 11-grammare och sen 16 tycker jag är lite mycket när vi ska fiska, men jag tar 2 stycken ändå. Jag menar, har man pengar så har man pengar. Då är det bara att köpa saker. Titta vad jag hittat här, Edvin. Massor med heta chatterbait och jag bara choppar på massor. Nej men, alltså jag har inte råd med en sån typ, säkert. Fast det var faktiskt billiga 79 kronor för en. Ja, men ändå. Varför sa jag det till dig förresten? Ja, men tack Tobbe. Det var ju ändå bara en kan nog ändå afforda då. Jag tänkte mer att de kostade 150 eller någonting. Men då finns det ju lite för mig att jobba med här också då. Kanske. Jag har inte köpt något än, men det kan finnas. De på Ossa har ju tagit in våra beten här och har en stor vägg här, eller hörna med massa av saker. Och till chatterbaitet här som jag köpt så vill man ha en sån här liten trailer. Och då fungerar en sån här Flatnose Mini perfekt. Och jag tycker att Junibug-färgen brukar vara bra i skärgården, men även den som är här under. Och då kan jag köra de här med jigg också. Nu efter att ha rotat igenom typ vartenda fiskesätt på hela Orsa fiskecenter så tror jag hittat mitt spö här. 749 kronor. Det här tror jag att jag ändå har råd att köpa tillräckligt med beten för att slå Tobbe. Det är ju huvudsaken. Och här ingår även flätlinan då till rullen. Och ett spö som är 50-24 gram, 7 fot. Det borde funka. Det klickas det på alltså. Det känns som att pengarna bara rullar iväg. Och för en gång till så gör det ingenting. Hur mycket skada blev det? Du är uppe i 1196. Och jag som tyckte jag handlat mycket saker. Men jag har typ 9000 kronor kvar. Det var ganska bra saker för. Har jag hittat en fyndlåda här och jag är ju smålänning och de tycker jag om att vara snåla och köpa saker som är fyndlåda. Men den här gången så känner jag bara nej, det får vara fynd där till någon annan. Fast nu när jag kollar så hittar jag ett chatterbait här, 11 gram precis som jag köpte innan, som är rabatt på 63,20 istället för 79. Nej, jag kan inte låta bli. Ja, nu har väl jag kommit till min avdelning då. Jiggbar, jigga på lösvikt. Det är det jag får köpa för hela sådana här fina Flatnose Mini-paket och liksom paket med jigga. Det kommer inte jag ha råd med för då kan jag inte köpa någonting mer. Men här kan jag köpa en och en. Hittar ju några Flatnose Mini här och det vet jag ju alltid fungerar. Så ska jag slå Tobbe så det är ett bra vapen. Ska vi se vad de här kostar om jag lägger dem på vågen. En Flatnose Mini, 5 gram, då är det 12 kronor ungefär för en. Jag kostar på mig 3 Flatnose Mini, ska vi se om jag hittar någon mer jigg här. En sån här ribster också får det bli, de är ändå, ja, heta. Lite mer maskliknande bete, så jag har en fiskliknande och en maskliknande. Jag har gått runt här i butiken länge nu och kollat och funderat och jag har hittat ett spö som jag verkligen vill ha. Det är det här spöet från Ava som kostar ganska mycket dock. Kostar hela 5 229 kronor. Men jag har så mycket pengar och jag vill nog ha det här spöet ändå. Så då sätter vi på spöskyddet här så att inte spöet går sönder. Och sen så går jag och hämtar en lina som jag tror passar. Här så har vi japanska linor och jag har hittat några fina från Seagull. Och de är, ja, vi får se här. Den tunnaste är 0,128 mm och det är ganska tjockt ändå, men jag får känna. Man vill ändå inte ha för tunt för jag har köpt lite chatterbait och sånt och de gör mycket rörelse och ganska tunga att kasta och så. Så man vill ju inte att linan ska gå sönder. Det här var märkligt, den var liksom flerfärgad. Det var väl lite häftigt ändå, men jag tänker att jag ska ta och känna på linan här. Se om den känns bra, om den är mjuk, det är främst det. Den kändes tunnare än vad jag trodde, men inte för tunn för att den inte ska fungera med chatterbait. Och den är mjuk. Och det är det som skiljer de dyra linorna från de billiga.
att den är mjuk och att den är rund. De billiga linorna kan vara lite mer platta så här. Och sen så låter man den kastar. Men den här känns det att det är kvalitet på. Chatterbait är odödligt heta på abborre, så ett sånt måste jag bara ha. Och här har jag hittat någonting bra som förmodligen Tobbe inte tänker på. Men det är en weedless-krok här, så att man kan fiska den här genom gräset. Så nu är det inte många kronor kvar. Men se om jag hittar ett jigghuvud också, då hade jag varit nöjd ändå. Det finns ju många rullar här på Ossa och jag har hittat en Shimano Stella som kostar 8000 kronor. Men det är inte ens min budget räcker till det. Men jag har hittat en annan här, Shimano Vanford, så den kostar bara 3000 kronor. Men jag har haft en tidigare, en superrulle. Så skulle du kunna plocka fram en sån här Shimano Vanford 2500 kronor till mig? Absolut. Och sen så räkna ihop hur mycket jag landar på. Absolut. Där ryker hela budgeten på det här spöet. Sådär. Hur mycket är det? Vi är uppe i 10 617. Jag spräckte budgeten med 617 kronor. Saker måste ryka. Köpte sådana här offset-krokar. Och både 7 gram och 10. Men 10 tycker jag är lite mycket det vi ska vara. Så den får ryka. De här två kostar faktiskt väldigt mycket. De är heta, men jerkbait och chatterbait fungerar typ lika bra. Så de ryker också. Ska vi se hur mycket som är kvar. Jajamän, då håller vi 9940. Jag hittade myranspinnare och det hade jag Edvin jättebra fiske på förra sommaren. Så jag tror nog att vi kör en sån här. Det kostar 59 kronor kvar. Har jag 1 krona kvar och min 10 000 kronor budget. Ja, jag kunde inte bli bättre. Jag är supernöjd. Nu är mina pengar helt slut. Hittade ett jigghuvud. Sanningens ögonblick här då. Har jag räknat rätt? Det har jag typ aldrig gjort innan, så att jag skulle bli ganska förvånad om det gick jämnt ut där. Jajamän, vi får se. Kom igen nu, så jag har inte råd att ta bort en jigg faktiskt den här gången. Vad hade du räknat med det skulle vara för vikt när du vägde där borta? Nej, men det visade så det skulle bli 1000 kronor här. Du är uppe i 1012. Ja, nej, då får jag fimpa en jigg. Jag får ta en mindre Flatners Mini då. Då ska det bli ungefär jämnt, för den här vägde 5 gram. 1000 jämnt där. Ja, det blev 2 Flatners Mini och 2 andra jiggar, men vi får se vem som är den bästa fisken då. Edvin, jag tror nästan att du får öppna dörren för jag kommer inte ut här med mina Tobbe! Alltså, min position. Din hjärna också för att öppna inåt. Har vi allt då Edvin? Är du nöjd? Nej, men med det jag hade så är jag väl ändå nöjd. Men när jag tittar på dig så du ser ganska nöjd ut. Det är jag. Vi får se vem som vinner. Från Ossa hela vägen till småländska kusten. Och jag har faktiskt lagt upp alla mina beten som jag köpt här i den här lådan. Så titta här vad jag har köpt. Är väldigt nöjd med det. Lite jiggar, Flatners Mini, lite hårdbeten, lite spinnare, chatterbait och lite tillbehör här. Och skärgårdsfiske på småländska kusten. Det innebär grunt fiske, det innebär mycket växtlighet och gräs och en hel del abborre samt mycket gädda. Så jag har ju mycket beten här i alla fall som gäddorna kan käka upp, till skillnad från Edvin. Tobbe, han har ju rätt. Jag har inte mycket att leka med. Jag har bara det här lilla. 4 jiggar, 2 hårdbeten och ynka en jigghuvud. Jag spårade på lina hemma på den här Vanford-rullen och jag räknar på det och allting sammanlagt, alltså spö, rulle och lina, kostar lite mer än 8000. Så det här är nog den dyraste kombin som jag har hållit i. Och det här är faktiskt första gången som jag känner på helheten på allting. Och jag är mäkta imponerad. Det är superlätt. Det känns kvalitet från spöspetsen till spöbotten. Och ja, det här, alltså jag är helt säker på att jag kommer vinna över Edvin, den här utrustningen. För hans spö och allting, det känns ändå lite B om jag ska säga det.
lite B alltså. Det var väl ändå snällt skulle jag säga. Jämför man med Tobbes grejer så är det här, ja, det är helt galet stor skillnad. Men jag tror på mig själv ändå. Jag var lite deppig i butiken där när Tobbe fick gå runt och ta på alla fina grejer. Sanningens ögonblick. Nu har jag satt ihop spöet i 2 delar. Det är ju en fördel för att känna hur det känns. Nej! Ja, rullen känns väl ändå okej än så länge. Men spöet, gummiband, svamp, flex, jag vet inte. För bara några veckor sedan så fick jag faktiskt en abborre på hela 51 cm, inte långt härifrån. Och den fick jag på en sån här pigg hula chatterbait, 16 gram, när jag fiskade med Magnus Diesner. Så det känns ju dumt att inte börja med ett vinnande koncept. Och på den här kommer jag trä en sån där Flatnose Mini i färgen Junebug. Jag har ju inte så mycket att välja på så jag får i alla fall ingen beslutsångest och sådär. Men jag tänker börja med ett säkert kort ändå så man får känna lite på fisket. Nu gäller det att riggningen blir bra här för jag har ju bara 2 stycken. Tobbe den rackaren har ju 20 stycken Flatnose Mini. Så han kan ju rigga fel och välja och fastna i botten och allting. Känns inte okej det här alltså. Det känns inte bra. Men allt känns inte bra hela tiden. Och för att förtydliga reglerna, det är ju längsta fisken som vinner. Och det är också upp till bevis nu, så Edvin, nu tar vi och kör. Ja, nu kör vi. Jag vet inte varför jag låter så exalterad för att nu när jag trätt igenom linan här alltså det är boing boing boing. Nej, jag vet inte, men vi kör ändå. Må bästa fiskaren vinna. Nej, jag tycker mer må bästa utrustning vinna. Vi får se. Det gick att kasta ut i alla fall. Vilket skönt spö måste jag säga. Jag kör med chatterbait och man känner varenda liten vibration i spötoppen. Bara titta på spötoppen, det bara du. Och sen så har jag väldigt bra lina också, väldigt känslig. Fy, den här linan känns inte bra alltså. Den är inte len och mjuk på något sätt. Den bara låter ju och känns, ja, det känns som en vajer. Det är ju inte så nice. Man vill ha en tyst lina som bara glider genom spöringarna. Den här bara, och så är det, känner jag inte alls mycket faktiskt. Det är inte så... Men vad? Va? Jag fisk! Redan? Ja, Tobbe! Jag kände ju faktiskt hugget. Nej! Det var ju fina porre. Släppte det. Den var ganska fin. Eller alltså, ja, det var ju i alla fall en ledning. Men ja, jag kan inte säga så mycket än. Lina var dassig, men vi vill se. Så fort man har Flatnose Mini, Tobbe, då får man fisk. Just det, du har ju med det. Nej! Båda har det, men jag tror att du har... Jag kör med chatterbait, jag tror man får lite större fisk på det här. Större snitt i alla fall. Medan du får lite mindre snitt fast fler fisk. Så kan det verkligen vara. Jag känner inte när jag kommer på botten kan jag säga. Så låter det när jag jiggar, lyssna. I linan. Fisk! Va? Nej! Men jag kan inte kroka dem med svampbobbspö. Eller så här, det är bara... Det blir, jag får inte... Det är ingen ryggrad. Men... Vad hände där? Ja, men det blev någon slags... Det blev någon... att vinden snurrade runt ja, spötoppen och sen så bara small linan. Aj då. Oj då. Ja, men tur att jag har mer beten. Ja, det var tur. Tänk om det hade hänt mig med mitt... I och för sig, jag är vajer till linan så det hände nog inte min. Jag har verkligen satsat på känslig utrustning och det märks ju för att linan är tunn och får man då ett slags knut eller en slags ögla som lindar sig runt spötoppen och man kastar ut så kan det gå av om man har tunna saker. Och det är ju känsligt och det är ju jättebra för man känner huggen, men sen är det också lätt att linan går av då om det är känsligt, så det är ju nackdelen. Men som tur är så har jag massor med beten så det är bara att byta. Alltså, den är stor. Alltså den är något superstor. Är det? Ja, alltså den är superstor. Jag vet inte vad det här är för någonting, men det är tungt som satan. Jag bara vet att jag har för tunn lina alltså. Du, det här är någon gris. Nej, den var inte så stor. Det är bara det att jag har så tunt, alltså det här spöet är väldigt, väldigt lätt och tunt och jag har inte tjock lina. Jag vågar inte pressa. Alltså ser ni spöböjen? Nu är den äntligen här, fast med 1 kilo gräs också.
Alltså det är 1 kilo gräs också. Jag får slänga i det för Edvin är pedant med sin båt här. Den här har jag svalt ganska bra. Pigghula som gör det med Flatnose Mini. Men det är ju fel art. Den luktar gädda, är en gädda och ser ut som gädda. Ja, men det var ju faktiskt abborre vi skulle köra efter. Det var ju inte gädda. Men den var faktiskt lite större än jag trodde. Jag skulle sätta den här typ 85 eller någonting. Nästan 90 cm. Men den får gå tillbaka. Så det är abborre vi är ute efter. Funderar på om jag ska byta till chatterbait också nu. Tobbe fick ju ändå, men jag har också problem med jiggen här i gräset nu. Vi är inne i ett riktigt gräsbälte. Jag fastnar ju hela tiden och får bara tjockt med gräs på. Det går knappt liksom. Men det var ju gäddan han fick och det ville vi inte ha. Jag har ändå fått många abborrehugg så jag tror jag får nog köra på lite till ändå innan jag ratar den här i gräset här. Du måste åka in där lite för där är det. Nej, jag har fisk! Jag tror det var gräs, men jag känner inte om det är hugg i grässpöet. Men nu har jag en abborre! Ja! Yes! Ta ledningen för Tobbe där med mitt budgetspö på under 1000 kronor. Men det känns bra. Nu är det ingen stor så det är inget jag ska vara säker på. Men vi får ta ett snabbmått för att se hur lång den är. Oj Tobbe, nu skakar du av rädsla va? 26 är den. Ja, Edvin, jag skakar som ett asplöv. Det hade inte ens varit godkänt för Perch för att varit med där. Nej, det är sant. jag tror där, alltså du får små abborrar, men mitt chatterbait kommer jag få en stor sen. Så det är bara, jag tror verkligen på mitten då. Fisk! Yes! Bättre! Är den bättre? Den är bättre! Jo då, den här är bättre. Det är en uppgradering. Men med det här spöet är det... Det är väldigt svårt att känna storleken. Kolla spöböjen nu när jag bärslandar liksom. Så, men den var faktiskt inte jättestor. Men alltså alla känns stora på det. Då är det säkert såna här jag har haft på innan med. Möjligt att det är så. Men det är en liten uppgradering. Nej, närmar vi oss 30 nu. Flatnose Mini. Upp till bevis då. Nu ska vi se. Är den... Ja, det är 27. En hel centimeters uppgradering. Ja, men det är ändå bra. Jag börjar ju någonstans i alla fall. Jag känner att jag börjar känna lite skillnad mellan hugg och gräs nu liksom. Lite. Nu är det ju så här att är man på budget och är man på budget för min del. Och nu har jag fått ett litet problem här. Jag har fått ganska många hugg av abborre och några abborrar upp och de har ju kommit och slitit i igen. Så efter ett litet hugg då hänger den så här. Och det här kan man ju inte fiska med, då missar du ju alla hugg liksom och den går snett och allting här. Så då har jag ett tips hur man ska fixa det här. Drar man ur kroken och här ser ni att den är helt uppköttad. Då gör man så här, man leker att man är en abborre eller gädda. Man ska inte äta upp den där, men bita av huvudet så har du som en ny jigg här. Blir lite mindre, men man får ju spara på det man har va. Bara trä på kroken här igen och sen är man redo att köra. Så har jag fått nytt fäste. Den här kroken där nere. Kolla vad bra. Så nu hoppas jag att abborrarna helt plötsligt vill ha en lite mindre jigg än vad de ville ha nyss. Så får jag övertag från Tobbe här. Så kanske han börjar så här klippa sönder sina jiggar snart också och hålla på. Och bli helt desperat och nervös och sånt. Det hoppas jag. Jag har den! Nej! Jäklar vilka gäddor du drar det. Ja! Den är gris! Bra attack var det. Den är gris! Men den drar inte lika mycket som förra. Nej, den drar ingenting. Nej. En. Nej. Ja, den är snäll nu. Vad är det här? Edvin har 2 abborrar nu på sitt billiga spö och jag har 2 gäddor på mitt dyra. Är det så här att köper man dyra saker då får man gäddbeten? Eller jag vet inte, gäddor eller någonting? Du köpte gäddutrustning där. Jag gjorde nog det. Den här är nog bara lättast att kroka av i båtkanten. Nej! Akta spöt! Ja, det gick bra. Så. Det där höll på att bli en olycklig historia. Även där så snöade linan in sig i spötoppen. Så hade gäddan bara dragit lite mer så hade kanske toppen gått av. Och då har det varit ganska många tusenlappar fattigare. Nu är jag trött på att fastna i gräset här. Så nu tar jag fram de rediga grejerna här och det här la jag ju mycket budget på. Mitt enda chatterbait med en sån här weedless-krok på. Slipper jag verkligen allt gräs som man kan tänka sig. Nu kommer jag ju krossa han här, men man får ju större snitt på chatterbait och vi får se.
Så tar jag faktiskt min enda sån här ribster som jag har. Alltså, jag hade ju bara råd med en. Så bit snälla inte av den här nu, abborrar. Så säger jag bara, kolla vad hett tillsammans. Vilket långt bete det blev. Det blir så här jättelångt, för det blir som ett mellanrum här mellan jiggen och chatterbitet. Det är typ så här 17 cm, jag vet inte, lång. Nu blir det en stor fisk. Ja. Typiskt sommarväder. Från ingenstans kommer in ett stort regnområde. Så tar vi inte på oss regnkläder snart alltså, så kommer vi bli helt dyngsura. Och jag har ju kört med kläder från Fintrail i, jag skulle säga 2 år. Och det är ett riktigt bra märke som egentligen till början var till för man körde snöskoter och sånt, fyrhjuling. Men nu vill de slå sig in på svenska fiskemarknaden. Och jag kan verkligen rekommendera deras kläder för att det är kvalitet rakt igenom. Och den här jackan heter Fintrail Pro Guide. Och det är en perfekt regnjacka, men också bra att ha sån här vadarjacka när man är ute och vadar. Och jag kan länka till Fintrails hemsida i beskrivningen. Det blir bara värre! Även om det regnar så kan man inte bara sitta här och uggla. Det är bara att kasta ut och fiska så gott man kan. Alltså nu Fy vad regnar nu! Nu är det helt sjukt! Om Tobbe kör så kan ju inte jag vara sämre, liksom ingen tid att förlora. För jag tänker inte förlora, även att jag har så billiga grejer så ska jag bevisa att jag är duktig. Så nu. Vad i satan? Fy vad läskigt det där var. Ska vi åka in ner? Ja, det där var ju... Jag vill åka in. Fan, ner med spöet. Jag trodde vi körde på grund. Trodde jag. När jag så stannar med elmotorn så bara brakar det lös. Ja, in Edvin. Det är mörkt, men så mörkt är det ju inte. Det ser inte åskovädret ut. Nej, det gör det inte. Det är jättelurigt. Jag har aldrig varit med om att det bara kommer så. Vi hann att komma in till land i alla fall utan att få någon åska. Åska på oss. Så det var ju skönt. Men gud vad lurigt det där var. Man brukar höra åskan komma på långt håll, att det mullrar lite. Men det var liksom nästan över oss från ingenstans. Det står ju faktiskt på det här spöet så här åskväder, varning liksom. Att ja, man ska se upp när åskar och så. Men jag vill ju verkligen vinna. Men jag rekommenderar inte er att göra så här när det börjar åska. Men jag tar några kast från land och håller ner spötoppen lite. Fall det smäller på någon stor här från land, det skulle det kunna göra. Smäller på åska eller smäller på fisk? Stor blixt, va? Nej. Stopp. När sommaren är slut och hösten är på G och fisket är som bäst med få fattar det. Fast inte du som hänger med oss, för du krigar på odrag, gris förstås. I vinter släpps vår julkalender, en tradition man saknar i många länder. Tillsammans öppnar vi 24 luckor och bakar in jul, det kommer bli kul. Boka kalendern redan nu. Och säger någon nej då säger du bu. Packa ryggan, glöm inte myggan. GoPro på mitt bröst, ifall jag drar störst. Jag har fisk! Jag har fisk på land! Jag har fisk på land, men jag får inte hålla upp spöet, du vet, som när man pumpar in grisar på riktigt. Tobbe, det här kan vara skitstor abborre. Är det abborre? Alltså det kan vara en sån stor abborre. På riktigt. Vad är det? Det är en abborre! Jo, det är skitstor abborre! Tobbe, hjälp! Hov! Ja, någonting, jag får det. Stor abborre! Jag kommer hjälpa dig. Den är skitstor! Vad i hela... Nej, det sitter aslöst! Men vad? Oh. Åskperch! Vad i hela friden? Men skojar du med mig? Jag trodde det var en gädda eller... Jag vet inte. Vilken flit, Edvin. Jag vet inte. Ja, jag tror det lite. Men någon gång ska väl jag med ha flit liksom. Det är fin. Kommer jag med moppbräda här, Edvin, så får vi se hur lång den är. Det gör du rätt i. Kroka av den. Kolla här, weedless chatterbaitet. Det var det som fungerade. För du i alla fall. Den här är maffig. Den är mastig, Tobbe. Den är 42. Ja, 42 ja. 42 är den. Jag är ju inte säker med den här fisken. Men det är en ganska stabil ledning för tillfället. Det måste jag ändå säga. Det är en riktigt fin abborre. Åh, kul det var. Men det kändes som att få på riktigt en typ 90 cm gädda på det där spöet. Vilken tur Edvin har alltså.
om det inte varit för Oskar hade jag inte ens fått den fisken. Men jag tror ändå på min utrustning. Alltså. Jag fiskar bra hittills. Han fick en liten flaxfisk, men det finns fler sådana. Så jag är inte orolig. Åh, jag har den! Stor! Jo! Nej! Det är en gädda. Jag fattar inte varför Edvin har sån himla flyt hela tiden. Ja, men det var en gädda, så det spelar ingen roll. Jag vet inte hur många gäddor jag fått idag. Och sen så kommer Edvin och tar liksom ett kast och får en fisk. Sen tar jag ett kast och jag får en gädda. Han har ju inte förstått det där med att det finns ju en viss del i fiske då som är skicklighet. Det är lite tur, men mest skicklighet. Han kanske kommer igång snart, jag vet inte. Men nu är han lite butter här. Nu känns det som jag klarat upp lite mer och jag tror inte det kommer komma några mer Oskar. Så det känns att nu kan vi åka ut och fiska igen. Ordentligt här. Vi får ingenting från land. Jag har den! Stor! Edvin, stor abborre! Är du stor? Nej, det är gädda! Jag orkar inte mer. Alltså, jag vet inte hur många gäddor jag fått idag. Alltså, jag är upp snart. För många. Nu skummar det i grejerna här. Alltså jag sätter mig och tar det lugnt en stund där. Tobbe kämpar för livet att få en större än mig. Jag har så bra övertag nu. Så att jag kan sitta här och njuta en stund och få lite ny energi. Och om man får något så är det ändå bara gädda. Så det spelar ju liksom ingen roll. Nu har du borre. Ja, jag tror det är borre. Det där är borre. Det är borre. Är det borre? Är det stor? Ja. Nej! Jo, den är stor. Den är stor. Sluta Tobbe, slut! Är det borre? Jag tror faktiskt det. Ja, som den här. Jag tror det är en abborre. Det är en stor abborre. Nej! Jo, det är en stor abborre. Nej! Jo, Edvin. Fy vad grisigt! Det kan vara större än din. Kan det vara? Vi har ingen håv. Jo, men den Ja, men jag tar den. nedpackad här liksom. Tappar den då? Den sitter inte bra. Jo, det gör den visst. Ja, jag har den. Jag fick den. Titta abborren. Den är ju lång. Alltså den är inte jättetjock. Men den är en gammal krigare som ändå kan vara några centimeter. Alltså jag ligger risigt till nu. Det här blir jämnt, Edvin. Det här blir jämnt. Det måste vi bara väga. Nej, mäta. Nu är jag för exalterad. Jag slapp gäddan. Inte bytt bete en enda gång idag. Det var onödigt att köpa så många för 10 000. Behöver du bara fläta svin egentligen liksom. Ja, en liten pickhula också. Det här blir spännande, Edvin. Ja, den är 42. Precis som jag klämmer. Den är 42. Hur lyckas vi få en som är exakt lika lång? Det spelar ingen roll. 10 000 eller 1000, ja. Det är lika stora fiskar man får. Hur gör han Tobbe egentligen? Lyckas få en 42 till. Så nu ligger vi lika på 42. Jag hoppas inte han kommer igång nu eller något så han börjar dra massa stora. Det vet man ju inte. Tre, 2, 1, 0! Där var den här butikchallengen slut. Och resultatet vet ni ju. Det blev 42 abborre till mig och en 42 cm abborre till Edvin. Så ja, lika. Spelar ingen roll om man har en budget på 10 000 eller 1000 kronor. Jag skulle säga att det spelar ändå ganska stor roll med utrustningen. Det levererar lika stor fisk, men jag har ju typ inte känt mina hugg. Det har varit så här bara, och nu, gräs, nej nu har jag en fisk på liksom. Det förstör lite av glädjen, eller ganska mycket tycker jag. Det är de här hårda huggen man vill ha och liksom kontrollen över betet. Så det här sättet, ja det går att få fisk på, men vill man ha en mer budgetvariant som ändå fungerar, då hade jag rekommenderat att lägga, men kanske 1500 kronor. Det får man ändå helt okej grejer för. Det här är lite väl budget. Men vi ska ha en utlottning. Det ni ska göra då, det är att ni går in och följer oss på TikTok. Där heter vi teamgalant_official och kommentera på senaste videon där. Så kan ni vinna det här kittet.
Och för att vinna det här fiskesättet till ett värde av 10 000 kronor som man faktiskt vill vinna ska ni följa Orsa Fiskecenter på deras Instagram. Jag kan länka i beskrivningen. Och sen ska ni kommentera på deras senaste bild på mig och Edvin. Vi kommer dra en vinnare om exakt en vecka. Se till att smasha like-knappen nu för våran dyraste butikschallenge hittills, så ses vi nästa gång. Tja! Nu blir det bortklippta scener. Hallå, är det någon här som vill ta betalt för småsummor? Hallå? Oj. Jag bara blippade kortet en gång på större belopp och det var när jag köpte en ny bil. Fungerar inte ens. Det är för stort belopp.